De har känt varandra sedan 2012 och 2019 var de ute och spelade på ett lite avskalat sätt. Mm. Nu är de tillbaka med ett helt band och turnerar mellan Skåne och Tänndalen. Mm. Det blir svensk pop i landet, det har det varit ganska länge nu under sommaren. Men dagens sommargäster heter Thomas Andersson, vi och Mauro Scocco. Vi säger god morgon till dig först, Mauro Scocco. God morgon. God morgon, och Thomas Andersson, vi har vi med på länk. Godmorgon. Hur står det till där borta? Bra, ja. Tack. Hur är det mer? Det är fint. Thomas, du kunde ju inte vara med här idag, men du kommer vara med ikväll, va? Det kommer jag. Och hur taggad är du? I Uppsala. Ja, hur taggad är du då? Vi brukar bli det framåt en timme innan ungefär. Innan dess är vi buttra. Jaså, varför då? Det är bara såna vi är. Men är det därför ni funkar bra ihop på scen, eller finns det några andra del? Kanske det. Vi lyfter varandra. Mm. Vad säger du, Mauro? Är det butterheten som förenar er, eller? Nej, det skulle jag inte säga. Jag hoppas det är musiken som förenar oss och vänskap. Men det är lite så innan man går på att det är... Man är så jäkla upp i sitt eget, så att det blir ofta väldigt korthuggna svar, och man håller på och kollar att allt man ska ha med sig med plektrum och prylar liksom är på plats. Så att man är inte så kommunikativ, skulle jag säga. Mm. Är det lite pirrigt och nervöst och lite shaky, så att säga? Det bör det vara, tycker jag. Mm. Inte för mycket, men lagom. Men alla sitter och går igenom sina grejer och vad man ska göra. Och... Du pratade om er vänskap och i musiken. Så för er, vad betyder er vänskap för varandra? Jag tror det är väldigt svårt att göra liksom en sån här turné om man inte har någon sorts vänskap i botten och en respekt för varandras material. Jag tycker det är väldigt kul att spela Thomas låtar, och jag tror att det är ömsesidigt. Så att, det är en jättebra början om man ska samarbeta, tror jag. Och Thomas, du försökte ju få skivkontrakt på Mauros skivbolag på 90-talet. Vad hände där? Ja. Vad hände det? Vad hände? Jag skickade en demo och fick ett kortfattat svar. Han gillade en av låtarna. Det var inget så där liksom, kan vi få höra mer eller så där, utan det var bara han ville bara skriva att han gillade en. Skicka en liten post-it-lapp. Det här var kanske... Vad kan det ha varit? 1999. Men jag blev glad för det där. Och ja, vi har lagt in den låten som han gillade i vår setlist. Mm-hmm. Vilken låt var det då? Den heter Hej då, från skivan Ett slag för dig. Mm. Och är det så att ni spelar på den här turnén då varandras låtar? Ja, precis. Så att vi liksom... Vi kliver in och ut i varandras låtar lite grann, kan man säga. Jag sjunger lite på Mauros låtar, han sjunger på mina, och vi liksom arrangerar om dem. Och... Ja, precis. Det är lite som Så ska det låta, fast det är mindre tappning då, kan man säga. Bytt. Och bytt, ja, precis. hur kommer ni fram då till vilka låtar ni ska spela från varandra? Ja, men det är väl liksom en process innan, och man försöker göra liksom en sorts... Vad ska jag använda för ord? Man försöker göra en dynamik över spelningen så att det inte blir för mycket ballader och inte heller för mycket. Och sen har ju vi alltid någon idé om att vi vill prata lite inför vissa låtar som har en speciell betydelse för oss och personliga grejer och sådär. Mm. Och introducera dem på det sättet. Så att man försöker göra en helhet som ska ha en viss vågform liksom. Mm. Mm. Ett visst lobbande också, tror jag, för att jag har ju tjatat om mina favoritlåtar och sådär, och ibland så har Mauro känt att den känns liksom för gammal och sådär, så håller man på och sådär, förhandlar. Men väljer ni låtar som ni tror publiken uppskattar, eller väljer ni helst låtar som ni själva uppskattar? Det där är en bra fråga där, för att man blir lätt fast i, om du bara vill plisa publiken, och de har ju i många fall följt med mig till exempel, och även Thomas, det är att göra det ganska lätt för sig att bara spela det populäraste materialet som har varit nummer ett på singellistan i olika, men det kanske inte blir så jävla spännande för en själv. Mm. Så att
Det där är en balansgång, ska jag säga. Men vilka låtar har du fått nej på, Thomas? Ja, du, det är sånt där som inte vi riktigt avslöjar, va? Nej, det, inte då? Det är yrkeshemligheter. Tricks of the trade. Mm. Ja. Men hörni, vad ser ni mest fram emot härnäst, rent så här, destinationsmässigt? Ni reser ju över hela Sverige och ni får se så himla mycket och höra många dialekter också. Höra många dialekter, ja. Nej, men jag skulle väl säga att det är alltid någonting fantastiskt med att komma hem. Liksom för att vi har ju verkligen fått se, bara nu har vi gjort 5 gig. Mm. Man får se fantastiska ställen som man inte, i mitt fall i alla fall, Thomas turnerar mycket mer. Jag visste inte ens att de fanns, va? Men och vi ska spela på Karlfjället och massa exotiska fina sommarställen. Men att komma tillbaka till Stockholm och avsluta i Stockholm, det är någonting mycket... Ja, det blir inte en riktig avslutning, vi har några gig efter det, men... Mm. Det är speciellt, för då är alla vänner och bekanta på plats och familj. Och... Mm. Så det, vi är på Skansen. Jag kan bara hålla med. Det dessutom är Skansen där vi ska spela på den 11 augusti. Det är som en sån klassisk scen. Jag har varit på konserter där sedan jag var 13 år och aldrig spelat där själv. Så det känns speciellt. Hur inspirerande kommer det vara att spela där? Du nämner just att du har varit där och men aldrig spelat där. Ja, men jag vet inte. Både jag och Mauro är ju svåra Stockholmsromantiker, så att det känns som att våra låtar kommer passa bra där. Mm. Och sist var det Mosebacke terrassen, och det var också sån där grej som liksom man kunde stryka en av de här som man ska ha gjort. Liksom. Att en Stockholms sommarnatt på Mosebacke terrassen, det är helt... Det är helt fantastiskt. Vad finns det mer på den listan då som man kan stryka då förutom? Jag vet inte vad det finns riktigt längre. Vi menar ut i landet nu och sådär? Ja, men vad har man på bucketlisten så att säga? Ja, nej, men vi har haft lite lyxen den här sommaren att kunna välja ganska mycket vad vi vill spela. Så vi har verkligen valt ställen som vi tycker har skäl, liksom som Stenegård i Hälsingland, Järvsö och fina platser liksom. Så att jag ser verkligen fram emot att ge oss iväg. Kackelstugan på Öland, ett annat ställe som är härligt att spela på. Och sådär. Mm. Får ni lite semester då? Ja, inte nu. Nej, men det får man väl vänta med tills... Ja. Ja, jag tog 5 dagar innan turnén med min dotter och drog iväg. För sen ser jag inte henne så mycket. Hon ska sommarjobba och jag skulle iväg och göra det här. Så att, ja. Hur är det? Det var ju länge sedan du var ute på turné, Mauro. Inte så länge sedan. Nej. Thomas och jag var ute 2018 var det. Ja, men innan det var det väl ändå? Innan det var det jävligt långt, ja. Och nu, alltså, den som vill se Mauro Scocco får ju passa på nu då. Och ja. Thomas Andersson, vi ska vi tillägga såklart. Tack så mycket för att ni var med oss. Och lycka till ikväll och resten av turnén. Ja, tack. Ja.